Hej och välkommen till kanalen Växthobby i lägenhet. Jag heter Malén och det är så här, när man hyr lägenhet så får man ju vara väldigt försiktig med väggar och allt. Det är ju inte mitt eget. Och jag har ju växter och har en växthobby i lägenhet. Som ni ser nu så filmar jag en växt som heter Scindapsus exotica, och den har ju fått en fin växt, en fin kokospåle här, nästan från golv till tak. Men naturligtvis busar de här växterna med mig och ger sig på väggen och suger fast sig riktigt ordentligt i väggen. Så att det här är rötter som sitter riktigt i väggen. Och det blir ju märken efter det. Och det är ju lite så här med den här Marble Queen som jag har flyttat. Den har ju stått på en plats där den sög fast sig i väggen och gjorde väldigt fula märken. Så jag tog loss den och satte den på en spaljé, så här, en vit spaljé, och den den sitter där nu, men har ju växt över spaljén då, så att den har ju kommit över där då. Så här ser hörnet ut där Marble Queen förut satt. Ni ser vilka märken efter rötterna som den har gjort. Så jag kommer ju att få slipa bort det här lite försiktigt med sandpapper och måla över det. Det är ju på en tapet. Men jag kommer att försöka att fixa till det här. Det är ju märken som jag måste åtgärda då. För att, som sagt, när man hyr, varför zoomar den inte in? Där zoomar den in. När man hyr lägenhet så får man ju se till att det inte är sådana här saker. När man flyttar, nu ska inte jag flytta vad jag vet idag i alla fall. På cirka 5 år i alla fall ska jag inte flytta. Jag satte ju då den här Marble Queen i en stor plastbalja och lyfte ner den och, som sagt, satte en spaljé. Nu har ju den växt över sin spaljé här och jag tycker den har så stora fina blad. Ingen av mina, om man säger, guldranker eller de här potos överhuvudtaget har fått så här stora blad någon gång. Och istället då för att lösa det här, för jag vill ju inte den ska växa upp i taket. Jag är inte högre, jag når hit upp till den. Så hade jag tänkt klippa toppen, men då tänkte jag, det är så stora blad så de orkar väl inte. Och jag försöker då ha lagt någonting som, om jag inte minns fel så heter det air layering. Alltså, jag tycker inte om att prata ett annat språk. Jag vill prata svenska här. Man försöker rota i, man lägger lite mossa här och på stammen. Och jag gillar ju mina tomma sirapsflaskor. Så jag har klippt i sädan och lagt mossa inuti. Och sen brände jag hål där under med min lödkorv då, så att den här stambiten går igenom där då. Ser ni? Där. Så jag har satt ihop två de ovanpå varann och sen får ju stammen komma ut här genom den här pipen där. För att vara riktigt säker så tog jag bort ett blad då. Så jag tog loss ett blad så här, precis där jag satte den. Och den ena gick väldigt lätt att ta loss. Men så gjorde jag också en till här av en tom matlåda som jag klippte upp och diskade upp i såpa ordentligt. Och klippte så här och gjorde, det var lättare att klippa i den här. Så det här är ju lättare att använda, för sirapsburkens botten var så hård så jag var tvungen att ta lökkolven och löda hård där. Men jag la in min mossa som jag har kokat
Och eftersom, ja, här tog jag också bort ett blad då, så här. Bara tog bort det. Just precis där jag satte den här. För bladet hade ett märke där och så. Men jag tror inte att man behöver ta bort blad. Men jag har gjort det för säkerhets skull. För jag är väldigt rädd om den här växten. Och då tror jag att det är mer säkert att det blir fina rötter där då. Och den här mossan har jag ju visat i en annan video att jag hade kokat upp. Och jag tog av den kokta mossan. Och eftersom jag vet då att den är helt utan näring, eller näring, så tog jag min Clonex Mist och sprayade här. Nu sprayar jag efteråt. Jag borde ha sprayat på själva stammen, men det ska väl göra nytta i alla fall. Så jag tänkte jag fortsätter väl att spraya med den här Clonex Mist lite granna. Och så på den här också då. Och jag har ju då en liten öppning här uppe så att jag kan fylla på lite med vatten. När den blir torr då. Den här hänger jag upp här då så den hänger där. Jag vet den här har jag köpt för länge sedan men jag har inte använt den. För jag tycker inte det behövs. Och sen såg jag på en video på YouTube om en som hade experimenterat med en sån. Och visst, rötterna växer bättre från början. Men hela växten blir ju inte bättre om man säger så. Den andra som inte hade fått rotstimulerande, den växte i kapp den sen när de kom i började växa utan när rötterna var färdiga och efter ett tag så att då det, jag tror inte det spelar så stor roll, klart att rötterna kommer väl snabbare, men man måste ju prova, var och en måste ju prova sig fram. Jag har ju den här står ju nu väldigt i hallen här. Men jag har ju belysning där nere på den. Och jag försöker nu hitta bra platser åt mina växter. För jag tänker försöka flytta in de här som jag har satt här i min tvättstuga. Alltså, eller duschrum. Det här rummet har de ju gjort sambyte med. Och jag gjorde ju så då att jag hade ju planerat att jag skulle sätta in alla mina växter här. För det är så lätt att duscha dem och ställa dem här. Och sen är det också väldigt bra belysning. Men man kan ju inte ha skarvsladdar. Man kan ju inte ha extra belysning för växterna. Och jag känner att ibland skulle jag vilja ge dem lite extra belysning. För de har, det är ju, vissa dagar är ju, visst ni ser det är ju ett fönster och en dörr. Och det är väldigt mycket ljusinsläpp, hela sidan där är ju fönster. Men ibland är det ju mulet och här kommer ju solen och ljuset då vid eftermiddagstiden. Och jag skulle vilja ändå ha några extra belysning. Så att jag kommer att försöka flytta de här växterna så många som möjligt in och få sina bestämda platser. Sen håller jag på att försöker gå över till leka. Och odla i det. Så jag provar mig fram. Men jag byter inte ut jorden så här förrän jag tar sticklingar då på växterna. Och när de då har rotat sig då försöker jag sätta i leka. Det är lite nytt allt det för mig. Men eftersom jag kommer i framtiden att man tycker att det är svårt att bära hem tunga säckar med jord och man kan ju återanvända lekan också. Så jag ser bara fördelar med det om jag nu får växterna att trivas i lekan. Jag är inne i det här rummet där jag har flyttat de flesta växterna. Den här klippte jag ju ner och tog en stickling på häromdagen. Jag ska filma en växt som jag har i leka. Den står här under. Den här står ju i leka då. Och det var min första plantering. Så den var
ganska så... så det blev en svart kruka som jag gjorde hål i då. Och sen satte jag ner alla de här som har varit i... Den här hade rotat sig i leka då. Det är ju en... Painted Lady. Och den, jag tror att den behöver få komma till ljus. För den verkar inte må så där jättetoppen just nu. Eller om jag ska fylla på mer vatten i behållaren här nere. För den har väldigt lite vatten just nu där. Så att jag fyller ju alltid på med... Jag fyller ju alltid på med... mitt filtrerade vatten. Men nu tar jag och ger den en liten sån här duschning här då. Och den här mosspålen blev ju väldigt, väldigt väldigt tjock mosspåle. Så. Nu får vi se här hur det går med Marble Queen med den här. Om den rotar sig i den här så jag kan klippa av topparna och sätta dem på en ny, göra en ny växt av den. Och då har de ju redan så här stora blad så det borde ju komma stora blad tycker man ju sen. Men det vet man ju inte. De kanske inte klarar förändringen. Jag tänkte då sätta kanske i leka då. Försöka få till något bra. Men det var en liten kortis från mig här på fredag morgon. Jag har inte stigit upp än. Jag har inte vaknat. Jag går i sömnen och gör sånt här. Jag tycker det är jätteroligt med växter. Så ibland så vaknar jag och kommer på grejer och då har jag ju allt i min lägenhet. Så jag stiger upp och pysslar på en gång. Ha en fortsatt trevlig fredag och en bra helg då, ni alla. Hej då och subscribe gärna och sätt gärna en tumme upp också. På återseende.